Ja. Ja. Ja, du blev en linslus också. Du blev en linslus. Här gillar jag den kliar här bakom här. Ja, eller hur? Där också. Ja. Vilken nummer har du? Ska vi gå? Ja. Ja, nu är slut på moroten. Ja, det är slut på moroten, men jag gör med det. Ja, så. Ja. Jaha, det är öronen det kliar. Ja. Öronen det kliar. Nej, det är som... Det är svårt att äta, tror jag. Morot. Det är morot. Vänta lite. Ja.
det stångar ju mig. Ja. Så var det så gott där. Så. Nu är det slut. Ja, nu är det slut. Nu är det slut. Nu är det slut. Nu är det slut. Ja. Gråfot. Min kompis gråfot. Aj, aj. Aj, aj, aj. Ja, är det här bak det kliar? Här va? Är det där det kliar? Ja, är det här det kliar? Jaha. Är det här det kliar? Aj, aj. Den där lilla jäken rymde förra veckan. Ja. Skulle följa med hela vägen till Huddinge. Asså. Han är väldigt, ja. Han är väldigt tam. Ja, vi. Kommer du ihåg mig? Det rymde så läken. Mamma, det är den här jätten som föll efter mig en timme. Jaha. Ja, han är helt galen. Jaha, jag vet. Han är som en hund. Ja. Nej, men det är en kameraman här som klappar på jätten på. Vi kompis med honom också här. Ja, men han känner igen mig här. Mm. Ja, jag matar med morötter. Nu är han på mig. Han är så speciell den här jätten. Ja. Ja, men jag ska visa bilder för att se. Jag håller på att filma lite där samtidigt. Ja, oj förlåt. Ja, men stå kvar. Ja, men det måste vara lite folk. Ja. Ser du, mamma? Oj, oj, oj. Ser du hur han håller på? Det är samma get som är så tam jämt som brukar. Ja, det är den här som jag tror. Ja.
gråfot.